Yes, Axel. Grattis till segern först och främst. Tack så fan. Det satt hårt åt, men ni lyckades i slut. Ja, det har väl satt väldigt hårt åt. Jag tänkte nästan när vi fick 2-1 att det var lite för tidigt där i tredje perioden. Och att nu kommer de hårt, och de har ju spetsen för att liksom ändra matchbilden helt på några minuter bara. Och det gjorde de ju. Men det känns som vi stod emot ganska bra till slut ändå, och liksom såg lite vassare ut än dem i sadden. Och sett i sadden så var det väl rättvist att vi vann, tycker jag, nästa straffar. Vi tog ju 4 straffar. Ja, det var skönt. Hur går tankarna inför en straffläggning? Har du liksom någon plan hur du ska agera, eller går du bara på instinkt? Ja, jag kör alltid på instinkt. Jag har väl ingen det är inte det mest tekniska målvakten kanske. Men ja, det är väl mest bara... nu var det ju lite speciellt just eftersom jag kände de flesta skyttarna som kom. Och liksom ha lite koll. Jag brukar sitta och glutta lite på uppvärmningarna. Se lite tendenser och så. Och det, ja, jag vet inte. Sen är det väl lite reaktionsförmåga också. Man pratar ju ofta om fördel utespelare kontra målvakter. Men inför sån här... läge liksom, båda lagen har spelat i 60 minuter och det blir straffläggning. Är det fördel målvakter, tycker du, eller? Ja, just på grund av att isen är så kass och de inte spolar innan alls, så vet man ju nästan med sig att det inte kommer bli så mycket dragningar. Så man kan kanske komma ut lite längre och skära av skottvinkeln lite mer. Så lite fördel målvakten tycker jag alltid att det är just i division 2. Om vi pratar om hela insatser och sett över 60 minuter, vad tycker ni, är det ett fall framåt eller är det... Absolut ett fall framåt. De är ju offensivt skickliga i bäcken, det visste vi ju redan innan, och de skulle ju få chanser. Men vi vet ju också med oss att vi är ett offensivt vasst lag också, som skjuter mycket. Och pratar lite innan om att liksom gå på mål, starka framför båda kassar. Jag tyckte ändå vi var det idag och satte... höll jämna steg hela matchen, tycker jag. Båda lagen var värda att vinna, tycker jag, absolut. Tacksam att det var just det då. Ja, du gjorde en fantastisk match idag. Kändes det som att du hade... att det var din dag helt enkelt idag? Ja, lite så. Man får rida på vågen idag. Ja. Hur man världsmästare är. Ja. Ja, men det är jättebra, Axel. Vi tackar för underhållningen idag. Får ju tacka publiken också. Och KIK A-lags vägnar. Att det var skitroligt att det var så många som kom till Oasen just denna härliga söndag. Ja, vi hoppas de kommer tillbaka. Ja, det tycker jag också. Tack så mycket. Tack så fan, Danne.